Situationen i Grekland blir allt mer desperat sedan myndigheterna meddelat att bankerna inte kommer att öppna idag som planerat utan att kommer att hålla stängt tills på måndag. Grekerna kan göra istället vid bankomaterna för att plocka ut sin dagsranson på 60 euro. Vid en eventuell grexit riskerar de euro man har kvar på banken att växlas till lägre värderade drachmer. Samtidigt konstaterade chefen för Internationella valutafonden, Christine Lagarde, sent igår kväll att IMF, trots att Grekland inte betalat av sin skuld, är fast beslutna att hjälpa till att finna en lösning på krisen. We remain fully engaged in order to help find the solution that will be most conducive to what I said is our mission, which is to try to help with restoring stability, growth and debt sustainability. Och den svenska pensionsmyndigheten överväger ett stopp av utbetalningar för de 4300 personer bosatta i Grekland och som får pensionen utbetald till ett grekiskt konto. Om de grekiska bankerna går i konkurs så försvinner de pengar som finns på grekiska konton och pensionsmyndigheten vill säkerställa att det inte händer. Det här uppger Ekot. Ett preliminärt beslut tas imorgon.